startfältet Mölndalslöparen Mats Eriksson. Han har aldrig vunnit ett terräng-SM över 12 000 meter. Mats, som gör sin sista säsong som banlöpare, i framtiden kommer det att handla om maraton istället. Mats öppnar försiktigt, förståndigt. Efter halva distansen är det ingen som orkar följa i Erikssons tempo. I sitt fjärde försök på den långa distansen vinner han sitt SM-guld. Och han avgör loppet i utförsbackarna. Tvåa blir maratonspecialisten Åke Eriksson. Men vinner gör alltså framtidens maratonlöpare Mats Eriksson.